Rumpa ba rumpa ba rumpa ba rumpa ba. Anna smörjer in sitt ansikte. Hon är så duktig. Ja men hej. Ja! Nu är det dags för en ny vlogg och ja, så här i sommartider då börjar vi våra dagar med att smörja in oss. Jajamän, det är viktigt. Både för att man inte vill bli rynkig i förtid, men framförallt för att slippa hudcancer och sånt där. Precis. Alltså, jag har ju då bränt mig en gång något så kopiöst, ursäkta franskan, jävla skitmycket när jag var 10 år och var mer en fisk än en landkrabba när vi var utomlands i Cypern. Och ni vet, när man är i vatten så reflekterar ju också solen i vattnet och då blir ju solen mycket starkare än om du bara är på land. Och ja, mina päron gjorde ett tappert försök att försöka smörja in mig, men det försvinner i vattnet. Så att alltså, på mitt bröst här och på mina axlar så brände jag mig så mycket att jag fick blåsor. Och alltså jag önskar ingen den smärtan. Det gjorde så ont så jag grät mig till sömns varje natt. Och efter dess så har Anna blivit bra på att använda SPF helt enkelt. Så gör inte eller ja, det var ju egentligen kanske inte mitt misstag. Nej. Men vad skulle de göra? T-shirt när man badar mycket är också ett tips. Ja, det fick ju vi ha sen efter det då, för då lärde sig mamma och pappa en läxa av den situationen. Men i alla fall, nu när vi har smört in oss så ska vi gå ut i stallet och på förmiddagen nu ska vi rida. Blir det dressyr på alla eller vad? Jag tänker det. De får sig dressyr på. Vi ska ju tävla, när ni ser den här vloggen, idag är det ju tävlingsdags för mig och Fokus. Så vi ska försöka att rida lite lätt A3-rörelser, typ lite framgalopp och lite skänkelvikning och lite galopphalt tycker jag är så svårt. Så det ska vi också öva lite på. Och de andra får också gå lite dressyr. Bella ska tumköras eller? Jajamän, det ska hon göra. Ja, och jag tänkte vi börja prata socker här. Och sen så ska väl vi fortsätta med paddockmåleriet helt enkelt. Ja, det är därför jag dansar. Det blir fullt upp idag för systrarna Elfstrand. Det blir ju det. Nu är våra älskade grabbar inne. Moppen, han har en väldigt fin frisyr som ni ser. Ja, det är så det blir när man har på sig flughuva sån här dagar. Och här har vi Fokus som Anna håller på att fixa frisyr på. Alltså ni ser så trötta ut båda två. Och jag kom förut på att jag har ju inte, i förra vloggen berättade jag inte om hur det går med Ische. För det är den här ständiga följetongen i vår podd och på vår YouTube-kanal. Och nu har jag slutat helt med medicin och har varit utan det i, vad kan det vara, 5 dagar nu tror jag, 4-5 dagar. Och jag kan säga att så fort jag slutade ta medicinen, då blev det som jag misstänkte, att jag fick ont igen. Men än så länge har jag långt ifrån så ont som jag hade innan jag gick på medicin. Och jag har även varit hos min naprapat en gång till och jag ska tillbaka dit igen nästa vecka. Så jag tror nog att han börjar få lite ordning på det och att han har börjat frilägga nerven så gott han kan. Så jag hoppas ju att det ska bli bättre. Just nu känns det helt okej, men jag var också på gymmet igår igen för första gången på 2 veckor, vilket var så kul. Men nu har jag ju träningsvärk i mina stackars ben. Så jag hoppas att det ska gå bra att rida dig idag ändå, poppis. Även om att det har lite träningsvärk. Men det ska nog gå fint, du är ju så himla fin att rida. Och just det, jag kom på att han har ju typ inte gått på banan sen vi hopptränade förra onsdagen heller. Så nu har han vilat eller gått utritter. Ja, det blir nästan en vecka idag. Det blir kul att rida lite dressyr igen på dig. Hjälp, det står en vild häst i stallegången helt lös. Jag skojar. Det här hade jag ju inte trott att du hade kunnat stå lös när jag köpte dig och du stod och var så orolig. Nej. Och idag så tappar vi inte matte i paddocken, okej? Jag tar det där som ett okej. Och boppisen. Och det är så roligt nu för att vi håller på som sagt att måla om paddocken och vi har inte hunnit så himla långt. Men vi ska fortsätta sen. Och pappa sa det igår för han var ute och trimmade gräs samtidigt som vi grejade. Och det såg ni i förra vloggen. Och han bara, jag tror att Fokus kommer bli så rädd för paddocken sen när den är röd. Och ja, då han kanske inte kommer vilja gå där. Sen tror jag att han skojar. Men han tror att han är så himla lustig ibland. Jag vet.
två duktiga grabbar in igen. Boppis får mat först, han äter ju så mycket. Och Fokus väntar tålmodigt här. Men titta så lugn han är ändå. Du faller dig in i situationerna nu för det mesta. Du är jätteduktig. Nu är de två små godingarna inne. Tage ser fruktansvärt sur ut. Jag vet inte varför. Är det för att du inte fått så mycket uppmärksamhet hittills? Ja, och det kliar när man har haft flughuva på sig. Ja. Hur gick Boppen hemma? Har du pratat om det? Nej, det har inte. Jag tyckte att han gick ganska bra. Jag kände dock att han var lite småknackig i bak i traven. Och det är en indikation på att vår ekiopat Kristin behöver komma och kolla på honom. Ja. För han har ju shivering i bak och nu när han har blivit äldre så har vi insett att han behöver få sin ekiopat-check någon gång varannan månad i alla fall. Och nu var det nog ganska så exakt 2 månader som Kristin var här och kollade på honom. Så jag tror det kommer bli toppen, men annars kändes han bra. Han var mjuk och fin och vi provade på lite seriebyten som ni såg. Vilket ju inte blev perfekt, men jag tycker det är kul att liksom leka lite. Allt behöver inte vara på så blodigt allvar hela tiden man rider. Nej, och sen så är det också lite så här indikation på att han kanske inte var 100% idag. För att sist du gjorde det så gjorde ni ju fina serier också. Ja, men det kan också ha berott på mig, för jag var lite off i min timing idag, i bytena. Men han var duktig och fin och jag tror att han kommer bli ännu bättre än han har fått behandlas av Kristin också. Kul. Och jag måste säga det att jag tyckte Fokus var jätteduktig idag. Ni vet ju att det var ju en vecka sedan som jag åkte av och slog illa knät igen. Så att det är klart att det sitter ju i lite att man tänker att så här, då får vi se lite hur det går idag. Men han var jätteduktig. Men alltså det luriga med honom det är att han antingen så blir han lite bakom skänkel, lite slö, lite inte riktigt med mig. Eller så förekommer han mig. Och jag vet inte riktigt vilket utav humören kommer, eller vad man ska säga. Så ibland så är det så här när jag ska rida ut på en diagonal och göra en läggning. Ibland så är det så här, det tar 3 meter innan han kommer igång i traven. Och ibland så är det som att han bara, yes jag vet vad jag ska göra. Och så bara han skjuter iväg. Så att jag sa det till honom idag. Men alltså kan du välja ett humör, snälla lilla Fokus. För då är det mycket enklare för mig att korrigera. Så att det var inte helt enkelt idag. Men jag är ändå väldigt nöjd. Och jag tyckte ändå att förvända galoppen och så kändes väldigt bra idag. Så att men vi kände väl ändå oss så pass förberedda som vi kan vara inför den här tävlingen. Så här vacker har du aldrig någonsin varit. Det är så tråkigt att bli tumkörd. Det finns inget tråkigare i hela världen. Jag är duktig ändå. Även om det är så himla tråkigt. Hur kändes det för dig då, Ansi? Nej men alltså det kändes faktiskt inte bra idag. Nej. Det syntes kanske inte på filmen direkt, men han var så bitig i bettet och han är ju alltid stel i högersidan. Det är väl säkert någon, alltså annars, jag tror att runt gamla snacket så har han säkert någon pålagring där. Det stör honom lite att han inte är lika mjuk, men jag vet inte vad det var idag. Det kan såklart bero på mig. Att jag var lite knepig av någon anledning, jag vet inte, men det kändes inte så bra idag. Nej. Alltså Tage brukar alltid kännas bra eller jättebra. Det är sällan det känns dåligt. Men, så jag är lite förvånad. Ja, men så är det ibland, även de bästa kan ha sina dåliga dagar. Ja, och det är inte så att jag skyller på honom. Nej. Det är ditt bästa. Och vi har ju fått till bra session, alltså moment idag. Men överlag så har jag liksom haft någon lite så här halvdålig känsla, ni vet. Men nu ska vi bara skritta av er, gör i ordning er. Och sen så ska jag in och jobba, det vill säga redigera film. Och du ska börja måla. Ja, jag ska också jobba. Ja. Lunchen är intagen och jag får lite förstärkning av mamma idag. Ja, du brukar inte måla, va? Nej, brukar pappa göra. Men jag tycker det blir så mysigt med rött. Det här är en lagom höjd för mig hela tiden. Ja, faktiskt. Det är mycket så här upp och ner då. Nej, eller hur?
mer hasprej. Ja, det är sant. Alltså jag tycker verkligen att det blir så fint. Det blir så himla mycket mer mysigt än vad det var innan. Och vi är ju inte klara ändå, men det tar sig i alla fall. Och jag tycker det blir liksom en härlig, vad ska man säga, sammanhörighet med byggnaden här nu. Att det blir en röd byggnad och så rött staket. Så jag är väldigt nöjd. Vi har målat klart hela kortsidan här nu. Och Emma har påbörjat att måla, oj nu pekar jag helt åt skogen. De två, så vi har egentligen hela långsidan som vi inte målat utsidan på. Och här har vi målat utsida och här. Och sen så är det ju grinden som är lite knepig också för att ja, men vi har ju liksom vårt handtag och sånt som man kanske inte vill måla på, så jag måste skaffa någon lite mindre pensel så jag kan lite mer detaljmåla. Så den har vi i princip bara börjat på. Ser ju snyggt ut, eller hur? Nej men det blir så bra, jag blir så nöjd. Ja. Oj oj oj. Nu ska vi försöka bota Fokus fågelrädsla. Köpt på Biltema. Men problemet är att det blåser för lite idag. Ja. Nu ser jag vad Anna gör där borta. Oj oj oj. Jag vet aldrig vad som hittas på våra pass. Ja, men då var dagens träning färdig och vad tränar vi på just nu, Anna? Det jag tränar på just nu, det är plötsliga saker. Plötsliga saker för nästa dagar som det blåser är väldigt bra att träna på faktiskt. Därför att det händer väldigt mycket och det händer väldigt fort. Ja, och ni vet ju att jag åkte av på grund av en fågel. Så jag har ju köpt såna här fina fågelskrämmor nu som vi visat. Och alltså, jag kan ju säga att de funkar inte så jättebra, att de vill typ inte flyga, men man kan ju fortfarande hålla på och vifta med dem och de flyger lite grann. Så att jag tror att det har varit en jättenytt här och jag är förvånad över fort Fokus smälte allt. Oj, så. Oj oj oj. Ja. Jag försöker smälta fram. Ja. Nej, men jag tycker det har varit ett jättebra pass. Absolut, absolut, det tycker jag. Och det här kommer vi fortsätta med ett tag framöver faktiskt. Och det vi gjorde, det var egentligen att vi utsatte dem ju för det som var jobbigt och sen så fick de ju en retreat. Alltså gå iväg och pusta ut och reflektera över det som hade hänt så att man inte jobbar för länge med det som är jobbigt. Precis. Och det är väldigt viktigt att göra de här retreatsen. Och ibland det bästa man kan göra det är att ställa sig en bra bit bort och bara vänta. Vänta är en väldigt, väldigt bra grej inom mental träning. Det gör mer än vad man kan tro många gånger. Verkligen, och om man ser att hästen står och stirrar så här så kan det vara bra att låta dem backa lite.
Vi hittar lite fnula här, va? Nej, men att låta dem backa lite så att de lossnar lite så de inte fastnar för länge i senare. Det var väldigt trevligt också. Ja. Nej, men jag blir lite förvånad över hur Bella reagerar. Hon bryr sig inte normalt sett om fåglar. Nej. Men till och med hon blev ju hon blev mycket mer upprörd än vad Fokus blev egentligen. Men jag tror att grejen med Bella är att hon blir väldigt sällan upprörd eller liksom, vad ska man säga, rädd för någonting. Men när hon väl blir det, då blir hon väldigt stressad och väldigt, inne i sig själv, eller man ska säga. Ja, så det vi kan ta med oss med dagen är att även lite coolare hästar kan vara bra att öva såna här grejer. Plötsliga saker och jobba med saker som hästar måste vänja sig vid. Det är väldigt bra. Även om det bara är hemma eller om du är en tävlingsmänniska så är det jättebra att jobba på för att kunna slippa trevliga överraskningar. Ja, som åka av. Nu vet man vad det är som gäller när målarbrallorna är på. Och det är mycket färger. Gult, där är rött, blått. Jag tror ni har något grönt här någonstans också. De har hängt i när jag har målat, kan jag säga. Oj hörni, nu har vi målat i 4 timmar hela den här eftermiddagen och nu har vi inte så mycket kvar så vi har sagt att vi ska kötta på så vi blir klara idag för då har vi målat i 3 dagar totalt. Ja, och det känns som att nu får det banne mig vara nog. Pappa sa det bara, det hade varit så fint att måla bara lilla toppen vit. Och jag bara, då får du göra det själv. Ja. För nu orkar vi inte mer. Nej, alltså jag är helt slut. Och det är ju lite kämpigt för ryggen också när man ska böja sig och sättas ner och allt vad det nu är. Så det ska bli skönt att bli klara nu snart. Verkligen, men det blir så himla fint. Alltså det blir så mycket mysigare än när det bara är grått. Och nu har vi precis laddat med lite vatten och jag tog en banan så nu ska jag nog orka med det sista. Ja. Så nu kör vi, nu blir vi klara. Nu kör vi! Så där hörni, nu är det faktiskt äntligen dags att ta och visa hur paddocken blev för vi är ju helt klara. Det är vi blev klara sent igår kväll och vi kände att nej, nu låter vi allting torka och så ska vi ta och visa själva resultatet idag och vi blev ju supernöjda. Verkligen, och här kommer lite efterfilmer. Ja men alltså vi är så nöjda och jag tyckte att det blev så mycket mysigare än att bara ha det här gråa tråkiga staketet och man ser lite mer att här är en paddock och här är hagar nu tycker jag. Ja precis och sen så är det så fint att det matchar ihop med stallet och lösdriften också. Så att jag fattar inte varför vi inte bara tänkte på faluröfer från början men det var det första jag tänkte när ni kom dit med den här röda och svarta färgen. Jag tänkte det här kommer aldrig gå. Och så blev det och det blev ju väldigt bra resultat. Det blev väldigt bra tycker jag. Och alltså jag måste verkligen trycka för röda ormfärgen. Jag tror att vi köpte 10 liter kink för 179 kronor om jag inte minns helt fel. Alltså den är så billig, mycket enklare att måla än faluröfer menar jag. Och den är lite såhär, alltså det ser nästan ut som tomatpuré när man målar tycker jag. Faktiskt. Men den är skitbra så ska ni måla någonting, alltså rekommenderar röda orm för den är billig och bra. Nu är vi inne i huset igen och jag är inne i mitt gamla sovrum som är lite arbetsrum nu så det är lite stökigt och titta vad för sötnos som är här va. Anna, 1 halvår eller 1 år eller vad, nej men gud 1 halvår kan ju knappast vara, jag sitter ju själv. Och här har vi Emma och Anna och vår gamla häst Bosse. Men här har vi en liten Maja också. Hej Siri! Hej! Ja, du tycker det är gött att ligga på golvet. Och en liten fun fact. Det är att Siri, hon har fått ett par ridleggings av oss. För att hon gillar att ligga på ridbyxor och sånt. Och så råkade hon lägga sig på dem. Alltså de här ridleggingsen låg här i typ 2 sekunder. Så la hon sig på dem och då har de blivit hennes. De är håriga och hon har råkat så här sätta klorna i dem på något ställe. Ja, ni ser. Där. Så nästan alla i familjen Nelson har ett par ridleggings. Till och med du.
Okej, nu så ska vi visa något himla kul, för vi ska ju ha Pay and Jump om en vecka när ni ser detta. Och än är det inte för sent att anmäla sig, så vill ni göra det så hittar ni info om hur man anmäler sig i informationsboxen till det här klippet. Men vi har ju såklart beställt nya rosetter, för vi har ju alltid rosetter som man kan köpa på våra Pay and Jump, så jag kan inte säga det ordet nu. Och alltså, den första rosetten är så vacker, jättefin. Den är marinblå, roséguld och guld. Och alltså, jag måste säga att den här kombinationen blev ju helt fantastisk. Ja, den blev så jäkla snygg alltså. Och det är så kul för vi designar ju våra egna färger, eller man ska säga, men vi har egentligen ingen aning om hur det kommer se ut på plats i verkligheten. Nej, för att man får ju en färgkarta. Det är jättemånga som frågar vart vi köper våra rosetter ifrån. Det är från Intersilvi, beställer vi ifrån. Och då får man ju så här, se en färgkarta på nätet. Man har ingen aning om hur det kommer matcha ihop sig. Så att det är alltid lite så här spännande när man väl får hem rosetten, tycker jag. Men de här var ju verkligen en hit. Och alltså wow! För er som gillar marinblått och orange så är det här, alltså den här orangea färgen. Ja, den var jättefin. Och marinblått och orange tillsammans, det är verkligen en sån himla bra kombination. Verkligen. Det körde jag och Boppen mycket på förr i tiden med schabrak och pannband. Marinblått och orange. Ja, och jag tycker att det blir liksom klassiskt och ändå med en rolig färgtouch. Jag håller med. Och vi frågade också på vår Facebook-sida vad folk önskade för färger. Och då var det någon som sa pastell. Och alltså, den här är ju helt fantastisk! Ja, jag älskar ju pastellfärger så jag tycker att den här är så fin. Så den här är lila, mintgrön och ljusgul och alltså man vill bara äta upp den. Ja, och jag tror att i alla fall 2 av de här färgerna har vi inte haft på någon rosett förut. För att de är nog ganska nya i sortimentet. Och de blev himla bra. Och näst på tur är den här mörkgröna med guld. Ja. Alltså, den blev perfekt. Ja, så jäkla fin, och de färgerna passade så sjukt bra tillsammans och även jättebra tillsammans med den beigea brickan. Verkligen. Så att här har vi också lyckats väldigt bra, får jag säga. Väldigt nöjd hittills. Och nu kommer ännu en liten färgklick med cerise, grått och silver. Så fint med den poppande cerisa och sen ändå lite mer neutrala färger. Jag tycker att rosa är väldigt fint ihop tillsammans med typ silver eller sån, vad ska man säga, silverglitter. Jag med, och den här rosa, den är ju bara för härlig. Här kommer en lite mer neutral rosett som är brun. Jag tror det är rosé kanske förresten. Och vit. Och alltså den här är ju bara som en sån här härlig mjölkchokladdröm. Ja. Och den blir väldigt härlig tycker jag. Och det är kul för att jag vet att många gillar ju när det är lite så här utstickande rosetter. Men en del gillar ju också när det inte är så himla extra. Ja, det kan ibland vara svårt att veta vilka som kommer sälja mest av. Så att säga. Verkligen. Och sen har vi en härlig rosett här tycker jag. Som är svart och gammellila tror jag den här färgen heter. Och silverglitter. Ja. Den är också så himla fin. Också väldigt neutral, men den känns lite mer så här fashion. Ja, så jag vill säga, det här är nog typ en av mina favoriter. Ja, samma här. Det är verkligen svårt att välja en favorit. Ja. Och alltså jag har väldigt svårt för att välja en favorit. Och Emma hade så svårt att välja en favorit att hon tog 2 favoriter. Ja. Och du tog de som egentligen är lite mer neutrala i grunden, men med någon sorts, ja men det var lite mer fashion. Ja, alltså lite rosa klick, lite lila klick, det är ju de färgerna som jag gillar. Jag vet inte, jag drogs till de här helt enkelt. Och så är det lite glitter på dem också, det tycker jag om. Ja, och jag får nog säga att pastelldrömmen är min favorit. Ja, den är jättefin. Ja men alltså, man kan ju inte bli annat än glad när man ser den här. Nej. Och ni som följer mig, ni vet ju att jag avgudar gult. Alltså gult är verkligen min go-to-färg när det kommer till vardagskläder. Rött, gult, orange. Så i och för sig så gillar jag den här väldigt mycket också. Men alltså den här är så fin. Alltså jag vill nästan ha den själv, men det känns ju lite onödigt. Jo men hörni, det var allt för dagens video. Det blev väldigt gott och blandat med lite rosettvisning, färdigmålning av paddock, lite dressyr. Ja, en riktig dundervlogg helt enkelt. Och vi har filmat i 3 dagar och det var nog väldigt länge sedan vi gjorde det sist. Om vi ens har gjort, är säkert någon gång att vi kanske gjort det. Antagligen. Och när ni ser den här videon så är det tävlingsdag för mig och Fokus. Vi startar på eftermiddagen någon gång, jag vet inte exakt tid, men typ runt 5, något sånt där. Så ni får gärna hålla tummarna för oss, och det kommer såklart en tävlingsvideo på onsdag om hela tävlingen, så oavsett om det går bra eller dåligt. Precis. Men hörni, glöm här inte bort att lyssna på vår podd, Systrarna Älvstrands hästpodd, som finns i alla poddappar och även på Spotify. Och sen får ni inte glömma bort att prenumerera på den här YouTube-kanalen och tumma upp det här klippet om ni gillar det. Verkligen, och sen finns vi på Instagram också, där vi heter Systrarna Älvstrand och Emma Älvstrand och Anna Älvstrand. Exakt. Ha det så bra! Hej då!